Det finns någonting som kallas för undanträngningseffekten. Jag tänkte att du kunde lägga 2-3 minuter på att bara greppa vad det är. Kanske nämnde det som hastigast när vi snackade om budgetunderskott. Att om staten går med stort underskott så måste ju staten låna de pengarna. Och det kan göra att man liksom tränger undan privata investeringar. Så det är i princip vad det här handlar om. Så att du vet ju nu att räntan i samhället, det påverkar ju BNP på kort sikt där. Men grejen är ju att det kanske det omvända gäller också, att BNP påverkar räntan. Vi ska se att så är det faktiskt. Och det innebär att när vi förstår det här med räntor nu också, så kan vi gå ytterligare ett steg. Tänk på finanspolitiken tidigare. Då sa vi att när vi kör en expansiv finanspolitik, till exempel offentliga konsumtionen ökar med 100, då driver det upp BNP med någonting, beroende på delvis hur den här marginella konsumtionsbenägenheten ser ut. Men nu när vi tydligen blir rikare, så kan ju det i sig trycka upp räntan i samhället. Och när räntan blir högre, så borde det minska hur mycket vi vill investera. Och omvänt också, om vi tittar på penningpolitiken, så sa vi att när vi kör en expansiv penningpolitik, alltså ökar mängden pengar, då kommer ju räntan i samhället att drivas ner. Och det i sig ökar AD och BNP. Men sen då, om det liksom fortsätter med att högre BNP leder till att räntan i samhället drivs upp, då försvinner en del av den här effekten, eftersom med högre räntor så kanske till exempel investeringarna minskar. Vi ska se lite hur det här ser ut i praktiken. Så här har jag då ritat upp penningmarknaden, räntan och mängden pengar på axlarna. Och sen har jag ett diagram som visar den reala ekonomin, alltså vad vi tillverkar till exempel. Och här har jag dragit in Keynes 45 graders diagram. Bara för att få lite variation. Att du vet att du kan visa ekonomin både i ASAD-modellen men också i Keynes-modell. Och här har vi då C plus I plus G. Och en jämvikt här på kort sikt vid Y0. Så att om vi nu gör någonting, kör en expansiv finanspolitik till exempel, då innebär det att den efterfrågan på den här offentliga konsumtionen ökar. Vi vill bygga en motorväg till exempel. Så att liksom den här efterfrågan i ekonomin stiger, vilket då leder till en rejäl ökning i BNP. Multiplikatoreffekten jobbar här, va? Så att ökningen i BNP blir större än den här ursprungliga ökningen i den här aggregerade efterfrågan. Och där stannade vi ju tidigare när vi inte fattade någonting om räntor. Men nu vet vi ju att när det här landet har blivit rikare, så påverkas ju människors efterfrågan på pengar. Vi har blivit rikare, det är fler av oss som vill springa runt och handla mycket mera. Alltså vill vi förmodligen ha mera pengar. Så vid den här givna räntenivån R0 så vill vi nu plötsligt ha mer pengar än tidigare. MD skiftar åt höger. Och i det här fallet så ser jag att det leder då till att räntan i ekonomin stiger. Och det i sig då kan ju kastas tillbaks till den reala ekonomin. Så högre räntor, det borde göra att hushållen blir mindre benägna att konsumera och företagen framförallt här blir mindre benägna att investera. Så att effekten här kan bli att den här AD faller tillbaks lite grann. Så att sluteffekten kanske hamnar på Y2 till exempel. Så att här har vi undanträngningen, va? Vi bygger en motorväg. Vi tror att det gör landet enormt mycket rikare på kort sikt. Men kom ihåg, det leder också till höjda räntor, vilket kan dämpa hushållens konsumtion och företagens investeringar. Så att effekten kanske inte blir riktigt lika stor som vi trodde från början, eftersom lite av det trängs liksom undan. Kan också tänka på andra hållet. Så att vi chansar på en expansiv penningpolitik i det här fallet kanske. Då börjar vi på penningmarknaden. Och det vi ser det är att du gör någonting som ökar mängden pengar. Repetera om du är centralbankschef. Vilka tre möjligheter har du att få upp mängden pengar? Effekten i alla fall. Lägre räntor här.
Och med lägre räntor så kommer det att få fart på hushållens efterfrågan på konsumtion och företagens efterfrågan på investeringar. Så förhoppningsvis så tror vi att den här räntesänkningen kommer få fart på ekonomin och BNP ökar rejält. Men man kan egentligen gå ett steg längre här och fatta att okej, nu har vi fått fart på ekonomin. Men vi ser också att folk har blivit mycket, mycket rikare. Vilket kan leda till en liten undanträngning. Eftersom när vi blir rikare så vill vi handla mer. Alltså ökar efterfrågan på pengar en aning. Vilket i sig trycker upp räntan en liten bit. Så vår expansiva penningpolitik, den leder ju liksom till en räntesänkning. Men inte riktigt lika stor räntesänkning som vi först trodde. Så när räntan här stiger en aning så ser du att skiftet här blir inte riktigt lika stort som vi trodde. Så att det här är undanträngningen och jag hoppas att du greppar intuitionen här.